Tjena och välkomna till ett nytt episod av Football Manager. Football Manager. Idag ska vi fortsätta med lite matcher. Jag kommer visa er hur det har gått i ligan sen vi sågs förra avsnittet, vilket var första seriematchen. Så jag kommer visa hur det har gått och så kommer vi spela en eller två matcher. Och så ska vi snacka lite vad som hänt, så att vi hoppar in i Football Manager. Okej, då är vi inne i Football Manager. Och jag tänkte att vi börjar på den här taktikskärmen, eller vad vi ska säga. Vi gick ju igenom taktiken förra avsnittet. Och jag har inte ändrat någonting, tror jag. Jag har inte ändrat några roller, utan det har gått väldigt bra. Och vi kommer också se, när vi går in på tävlingen här, boom. Vi ligger etta i serien. Vi har vunnit 6 av 8 matcher. En oavgjord och en förlust. 19 poäng. Karlskrona och Hässleholms IF är tätt bakom oss. Det är inte heller långt ner till Nosaby och Olympic. Så det är jämnt i toppen. Men om vi kollar här på mål så ser vi. Filston Mavana har gjort 10 mål på 8 matcher. Han är otroligt bra. Han är riktigt, riktigt bra alltså. Som sagt, 10 mål på 8 matcher. Kollar vi formen här. Han gör mål i princip varenda match. Jag tror att det bara är alltså någon. Nu vet jag inte exakt om vi tar division 2. Han har gjort mål i alla matcher förutom en. Och då blev han också utbytt i den 86 minuten. Men ja, han är helt otrolig som sagt för den här nivån. Hans fart, han kommer ofta fri. Han har säkert högre XG. Ja, han har 11 i XG, så att han har högre expected goals än vad han gör. För att han får så många chanser, men han har bara 9 avslut, så att han bränner ju många. Men så mycket chanser som han får är otroligt, otroligt bra. Vi kan kolla på några andra som har gjort det bra. Robert, eller Alexander Robert, eller hur man nu säger hans namn. Robert, man kanske bara säger Robert. Har också gjort det riktigt bra. Alltså han, det är sjukt när man spelar med honom hur stor han är. Alltså han är ju 1,96, han är ju jättelång. Men det är riktigt konstigt att se att en svensk ryttare är 1,96. Men jag klagar inte. Han har 18 spänst och är 1,96. Jag älskar det. Det är hur bra som helst. Att han har varit riktigt bra. Samma med våra mittfältare som vi tog in inför säsongen. Jakob Andersson har varit riktigt stabil. Och även Nils Strandahl och jag. Förstod att de skulle vara, de är väldigt bra för den här nivån. De är bra spelare i division 1 till och med. Och vi spelar i division 2. Så att de är riktigt, riktigt bra. Någon som inte har varit så bra är Brorsson faktiskt. Han har inte gjort det speciellt bra på sin högerkant. Har bara ett snittbetyg på 6,79. 2 assister. Han har fått roterats en del med Lukas Jonsson. Som har spelat antingen till höger eller vänster. Och i vissa matcher har vi flyttat över Robert. Någon annan som inte har spelat bra heller är Hedlund. Han har faktiskt varit väldigt, väldigt dålig. Vi ser att han har 7 spelade matcher, 6,76. Han har nästan blivit utbytt varenda match, vill jag säga. För att han har inte gjort det bra. Som vi ser, nästan varenda match. Här var han inte ens med i laget. Tror att han hade rött kort. Men inte säker, det kan vara Batia Petan. Han gjorde mål, eller han gjorde en assist i första matchen. Men sen dess har han inte gjort något poäng. Ingenting, han är helt värdelös faktiskt. Men jag vill jag intalar mig, fast då borde han ha högre snittbetyg, att han gör mycket arbete som gör att våra andra spelare spelar bra. Han spelar som en bollmottagare på understöd, så att hans jobb är ju att vara stor och ta emot bollen och sen passa den vidare, även om han inte, eller han har bra passningar, så att några fler assister hade jag ju uppskattat, men han har inte gjort så bra. Backlinjen, våran målvakt har gjort det väldigt bra, som vi också tog in inför säsongen. Vi har även haft stabil backlinje. Det är ytterbackarna, 6,93 är bra för den här nivån. Sa inför säsongen att det är ytterbackarna för alltid låga betyg på låg nivå. Jönsson har gjort det bra, stabil mittback. Vi har även spelat mest med Woldridge, men han har inte gjort det så bra. Plus att Grundström har klagat på sin speltid, så då testar vi honom. Vi har en hel del mittbackar, och med tanke på att det gick så bra så tänkte jag kan rotera lite. Men det kommer jag visa nu. Har
kommit att straffa sig för. Vi har två raka matcher utan vinst. Men som sagt, innan det hade vi sex raka med vinst. En 1-1 match mot Rosengård, är det va? Ja. Där de fick en straff i 87, vilket var väldigt irriterande. Men något som var ännu mer irriterande var den här matchen mot IFK Malmö som låg sist inför den här omgången, tror jag. Kolla på XG:n. Alltså jag orkar inte. Vi hade 18 skott, 4 på mål. Vi hade en straff som våran assisterande slash anfallare missade i den 73:e minuten. Vi har den här, vad är han, 36 år typ. Ja, bytte in honom och han missar straff. Och vi förlorar matchen på något sätt. Jag vet inte hur vi lyckades förlora. Om det börjar komma lite... om de börjar bli lite för avslappnade och tror att vi ska vinna varenda match. För att, som sagt, IFK Malmö låg inför den där matchen sist. Men vi ser hur jämnt det är i botten också. Det är väldigt, väldigt jämnt. Så att de tog sig upp över sträcket. Men jag är ganska säker på att de låg sist inför förra matchen. Men slutpratat om det. Det har gått väldigt bra, som sagt, annars. Mycket mål från Mavana. Han är nästan den enda som har gjort mål för oss. Robert har gjort några mål, men annars är det på riktigt nästan Mavana bara. Lägger till ett mål där. Och sen är det bara Mavana. Så att han gör alla våra mål och förhoppningsvis fortsätter. Och förhoppningsvis kan vi också köpa han. För om vi går in på honom igen så kan vi se att han är... Han har bett om att bli övergångslistad av Åtvidaberg för 0 kronor. Så antingen köper vi han när transferfönstret öppnar, vilket är om ska vi se, när är det? Om 42 dagar. Eller så ger vi han ett kontrakt, för jag tror även hans kontrakt precis mot Åtvidaberg går ut. Så vi skulle kunna ge han ett kontrakt så att han skriver på med oss efter säsongen. Jag vet inte om det spelar någon roll egentligen. Men en lösning, vi ska definitivt bollan för er. Jag tror att han kan göra bra i division 1 om vi går upp också, så att han vill vara kvar och han kanske behöver lite förtroende. Han har hoppat runt en del i sin karriär. Men vi ska hoppa rakt in i matchen mot Berga. Berga ligger på 12:e plats, så att det här borde inte vara några problem. Jag tror vi kommer byta ut Leggert mot Pålman för han har ett gult kort. Och sen så kommer vi att... spela den här. Vi kommer byta han till en kompromisslös mittback. Jag tror inte han är vänsterfotad. Nej, han har en dålig vänsterfot. Så att, han får vara lite mer bara bort med bollen. Vi ser att de spelar en fembackslinje. Kan bli tufft att bryta ner den här fembackslinjen. Men förhoppningsvis lyckas vi med det. Vi lämnar in laget. Vi går vidare. Många nöjda personer, vilket är skönt att se. Men det gäller nog att vi vinner, för att som vi ser, självbelåtna inför matchen. Men jag, de tycker också att jag ska säga att vi är anledningen till favoriter, så att jag säger väl det. Får lite bra reaktioner, men inte speciellt många. Så vi hoppar rakt in i matchen. Vi börjar närma oss 20:e minuten och fortfarande inga highlights från oss. Jag spelar på nyckelhöjdpunkter när det är... när jag spelar in, annars brukar jag spela på långsamma drag. Men där kommer bollen in av Strandahl in till Alexander Robert och gör 1-0 för oss mot Berga. När jag håller på att snacka, vi ser målet igen. Strandahl som pressar stort bra där. Robert som står helt fri där inne. Fin pass in och hans 1,96 längd och 18 i spänst. Det är sådana där unika fysiska stats som kan göra stor skillnad på den här låga nivån. Och det är ett tips också till er som spelar. Om ni också spelar med ett lägre lag i Sverige. Att hitta någon som kanske är... Alltså, de behöver inte vara så bra på allt. Det spelar inte så stor roll. Utan försök hitta någon som är riktigt, riktigt snabb eller någon som är väldigt, väldigt stor. Att det är sådana skillnader som spelar mest roll egentligen. Att just Robert är så lång hjälper väldigt mycket i det här sammanhanget. Och att Mavanas fart hjälper också otroligt mycket. Så det är ett tips att försök hitta spelare som är antingen väldigt långa, starka. Alltså det kan egentligen vara vad som helst. Försök att hitta som specifikt. De ska ju inte vara värdelösa i alla andra stats såklart. Men att någon som är väldigt bra på till exempel
ja, har väldigt bra fart, väldigt snabba spelare. Det är en väldigt bra, en positiv egenskap på den här nivån, för att alla är ganska dåliga tekniska, så att det spelar inte så stor roll, utan fart och typ storlek är, det är så här klassisk långbollsfotboll som gäller på den här nivån. Och vi ser en otrolig boll. Kan Mavani göra mål? Det kan han göra, även fast hans nya avslut så lyckas han göra mål. Och där får vi en fin assist från Hedlund. Och skönt, jag som pratade ner honom lite inför matchen, att han får göra en fin assist. Vi ser här hans 10 passningar, en otrolig innerskruv över backlinjen, och Mavanas fart gör det väldigt bra. Även fast han har nya avslut så lyckas han göra mål där. Och han, jag ska vara ärlig, han brukar missa nästan lika många gånger som han träffar, kan jag tycka. Så att det är otroligt att han har gjort mycket, så mycket mål. Det visar att mycket annat fungerar, och vi är ett väldigt bra lag som jag visade inför säsongen också. Kollade man och jämförde med resten av tabellen, eller resten av spelarna i ligan, så var vi bäst i allt. Så att det är inte någon superbedrift att jag går upp här. Det var en större bedrift att jag på något sätt lyckades få det här jobbet efter att vi blev sparkade av Ytterhogdal. Så att den här säsongen borde gå ganska lätt, men vi ska inte ta ut något i förhand, för nu gör de 2-1 och nu måste vi skärpa oss. Robert får bort bollen här. Ska se, Håkansson springer på. Vart är våran högerback då? Är det här våran högerback? Ja, Paulman är alldeles för långt in. Hinner inte reagera. Det är Mavan är det där, va? Ja, som kommer tillbaka och försöker, men dåligt från Paulman där. Och de får en chans och gör mål. Och vi har varit svaga defensivt de senaste matcherna, men nu börjar vi komma mot slutet av matchen. Kommer gärna biten, och våra backar är ju lågt betyg här. Vi kommer även att ta ut Gustav Edlund, som även har varit bra, och ta in Zoran Jovanovic, som jag även har spelat mittback i en av matcherna. Jag bytte in han som mittback för jag tänkte, känns inte helt orealistiskt. Han är inte så lång, tror jag. Men att han har mycket rutin, en bra passningsfot, kommer in och förstärker försvaret med sin bollskicklighet. Det var det jag tänkte. Det var inte någon längre stund i matchen. Jag vet inte om jag kommer göra det igen. Men jag tänkte ändå, det känns inte helt orimligt. En rutinerad spelare som har, ni ser att han har varit anfallare, men har ju bara hamnat längre och längre ner i planen, och statsen går ner. Han har 4 markeringar och 5 tacklingar, så kanske inte var den bästa idén, men jag vet inte vad han fick i betyg. Vi ser här, spelskicklig försvar, han kom in i 88, så gör inte så mycket. Jag antar att han kommer sluta efter säsongen, för han spelar knappt någonting och går som sagt väldigt spikrakt neråt nästan. Men han kommer definitivt få stanna som assisterande eller något, tycker jag. Men en härlig, härlig vinst. Och jag tror att vi kommer spela en match till. Vilka möter vi då? Karlskrona. Självklart måste vi spela den. Så jag kommer simulera fram till Karlskrona-matchen. Och så spelar vi den. Okej, då är det dags för Karlskrona-matchen. Och vi kommer spela vårt bästa lag här. Vi kommer ta in Woldridge. Istället för Grundström, för han är inte bra nog för att spela egentligen. Jag spelar han bara för att han ska vara glad. Och vi är så pass bra att det gör inte så mycket. Vi kommer också ta in Legic. Även fast han har ett gult kort ifrån avstängning, så jag vet inte om han är så mycket bättre egentligen. Men han har bra fart, så därför tar vi innan. Vi kan se att de också spelar en 4-4-2 som oss. Al Holmström känner jag igen det namnet. Annars så känner jag inte igen någon på namnet. Kanske om man får se ansikten här när vi går in, att jag känner igen någon för att jag har signat någon. Men det här gillar jag inte, att de håller på att bli självbelåtna. Det gillar jag verkligen inte. Inte inför en sån här viktig match. Som tur är fick vi den där vinsten mot Berga. Även om det bara var en 2-1 vinst. Så fick vi ändå den och kommer in. Men vi ser att de har 5 raka vinster i sin form. Och de har ju en otrolig form. Så det kommer bli tufft. Men vinner vi den här, då är vi 5 poäng före tvåan. Så att det skulle vara väldigt viktigt. Förlorar vi den, ja, då går de om oss med 1 poäng. Så att förhoppningsvis vinner vi den här. Och säkrar, tänkte jag säga. Det gör vi verkligen inte. Men vi ser en tidig highlight från dem.
lägger in den, Legic får bort den, men det är Jonsson som tar upp den, lägger in den igen mot Holmström, men han nickar utanför och Karlskrona får en tidig chans här i början av matchen. Men vi ser det mycket bollen av från dem när vi kommer in mot närmast 20:e minuten. De har 65%, men vi jobbar oss in i matchen. Fortfarande ingen highlight från oss. Väldigt få highlights. Här kommer en. Läskigt när det är våran mittback. Lägger upp den mot Mavana som har blivit lite skadad. Han kommer få spela kvar, tror jag, i alla fall till halvlek. Strandahl. Lägger bak den till Legic. Lägger den till Andersson som har fått gult. Andersson ser fram den till Hedlund som skjuter i mål. Vad gör han för avsnitt? Alltså när jag säger att han har varit sämst, då har han varit sämst. Så fort han kanske är, så fort kameran kommer fram så vill han göra något. Nu har han gjort, på kameran har han spelat 3 matcher, han har gjort mål i en, assist i en och assist i den tredje. Så han kanske bara vill spela när ni får se, för att när jag spelar med han, då är han som sagt värdelös. Men han gör mål i en väldigt viktig match här och väldigt härligt att få ett mål första också. Det ser riktigt bra ut. Men något som inte är så bra ut är att Mavana har en potentiell knäskada. Jag tror vi kommer ta och byta ut Mavana. Det som är att vi saknar lite av en djupleds forward då. För att Gustav Jönsson är inte en sån. Han har 14 bollmottagningar, huvudspelar han bra. Och med 9 i fart. Så att jag funderar på, jag tror vi kommer ta in våran veteran. Och vi kommer flytta ner honom till en 10-roll istället. Och ge honom ganska mycket friheter. Och så kommer vi även att byta honom till en pressande forward på understöd. Lite förändringar, hoppas det inte är för mycket för de hoppas de fortfarande kan spela. Det är inte så stor skillnad. Det blir lite mindre offensivt, det blir det ju definitivt. Och vi ser här att de får en chans tidigt i andra. Legic nickar bort den, men den nickas ut till Hallgren som lar den. Nyström, Waltersson. Hallgren lägger fram den mot ikonen. Det var ett bra namn. In mot Holmström som verkar vara en jätte och har fått sin andra chans den här matchen, men har nickat utanför båda gångerna. Och vi ser att de har fortfarande 0 skott på mål, även om de har 6 stycken totalt, så de inte lyckas ha något på mål. Och det är bra från våran backlinje, men vi ser också många låga ratings i vårat lag. Vi ska se om vi kan göra någonting. Tror vi kommer, det här brorsan, alltså det är inte personligt. Testar att köra Pålman som ytter. Byta antingen defensiv yttermittfältare. Och sen borde vi ta ut någon av våra mittbackar också med tanke på att de båda har gult kort. Och det antar att det får bli Jönsson för att han har en lägre rating och kan förtjäna sitt gula kort. Annars så tror jag inte vi kommer göra någon förändring utöver dem. Och går in på sista kvarten här. Fortfarande inget skott från dem, men mycket boll från dem. Och fortfarande hög XG. Och skott har de ju haft. Men nu börjar det ticka in mot slutminuterna. Vi kommer att dra ner på tempot och hålla formation. Vi vill slösa tid så mycket som möjligt och ha en mycket lägre tempo. Vi kommer även ta in Johansson istället för Robert. Och vi kommer även ta in Habib istället för Andersson och byta honom till en defensiv mittfältare. Så nu har vi gjort alla våra byten. Vi kommer även gå ner på försiktig. Kommer vi gå in på defensiv. Och vi kommer vinna. Så ja, väldigt viktig vinst mot Karlskrona. Känns som en ganska tråkig match. Kände inte så mycket. I den matchen. De fick några halvchanser. Vi fick vårt mål. Utöver det tror jag inte vi hade en enda chans. Men vi vinner. Vi ligger nu 5 poäng före Karlskrona. Och Mavana skadade sig i 2 dagar. Det var väldigt tur. Och Hedlund, ja. Till slut gör han äntligen mål. Och vi kommer säga bra jobbat. Även fast du inte har gjort. Ja, det var ditt första mål på 10 matcher nu. 9 matcher, 1 mål. Väldigt svagt. Men det kommer vara den här episoden. Jag kommer spela lite fler matcher för mig själv. När jag kommer tillbaka kanske vi är mot Trelleborg. Eller någonting, vi får se. Om jag springer iväg med ligan nu så kanske jag spelar på så att vi kommer lite längre. Men ja, vi får se när vi
när, vilken tidpunkt jag kommer tillbaka. Men det går som sagt väldigt bra. Vilket är roligt. Vi ska upp mot Division 1. Jag vet inte riktigt, vad är målet? Skulle vi ta Österlen, försöka ta dem till Allsvenskan? Eller skulle vi ha om till Roto Glory? Jag vet inte. Vi får se vart det här tar oss. Kommer det något roligt lag och erbjuder mig ett jobb, ja, då kanske jag tar det. Men ja, tills dess får ni ha det fett bra. Och droppa en like om ni gillat avsnittet. Ja, peace.